Metzger som var av judisk härkomst och kom som barnflykting till Storbritannien bara tillsammans med sin lite äldre bror. Medan resten av hans familj gick under i koncentrationsläger. Så att det, jag menar, han är ju en person som är otroligt märkt på ett personligt plan, även om hans konst är personlig och inte. Det är också en respons på politiska övergrepp. Han är en miljöpolitisk förkämpe. Han har varit en stark motståndare till atomvapenutveckling och så vidare. Så att han, det finns ju i hans, där han väljer agera, så ser man ju att han agerar mot olika potentiella destruktiva scenarier, kan man väl säga då. Så där så kan man förstå autodestruktiviteten och hur den uttrycker sig liksom som ett estetiskt val att arbeta. Ja visst, är det extremt relevant att se på det här idag och samtidigt då förstå att så här såg det ut då. Men hur, att man lätt kan översätta det liksom i en situation som man själv förstår. Så att det finns en enorm kommunikativ potential i Metzgers arbeten och kanske i de här verken som vi har valt att visa här.